Du, Trasan. Ja. Tänk om bananer vore som oss. Hur då menar du? Ja, om bananer hade fötter och ben och... Fötter? Fötter, ja, ben. Och så här öron och så. Ja. Och om vi hade skal. Nej. Du, ska vi ta den här banansången? Ja. Den handlar ju om alla de här bananerna som man aldrig har sett kanske. Om bananer hade mun och hade tunga, skulle du få höra små bananer sjunga. Men nu har de varken munnar eller tungor, och förresten inte heller några lungor. Om bananer hade öron till att höra, men se höra kan bananer inte göra. Sover ska du inte tro de vaknar, fast du skriker i de öron som de saknar. Alla skogens fåglar skulle sitta stumma om bananer skulle börja slå på trumma. Skulle låta det. Slå på trumma, men vad då mer? För bananer har ju ingenting att slå med. Det har de inte. Om bananer hade ben, men de har inga. Därför får du aldrig se bananer springa. Om de kunde springa sprang de hela dagen, för att slippa åka kana ner i magen. Hej på er alla, stora som små. Harfem är tillbaka igen och ni är hjärtligt välkomna förstås.